Utifrån åtta Jamaica-boko. Men vad är Star 3 Living Memory? Där finns även 5 Hazy Shade of Winter. Real körning om till positionen på innen 3 Living Memory. Här kommer 8 Jamaica-boko. Tredje 5 Hazy Shade of Winter. 8 Jamaica-boko. Före 3 Living Memory. 5 Hazy Shade of Winter. Där som fjärde 1 kabarett. Ledande 8 Jamaica Boko upp till de första 500 km. Tiden i trakterna kring 09. 8 Jamaica Boko, andra 3 Living Memory, tredje 5 Hazy Shade of Winter, 4 på inre ett kabarett. 5 Hazy Shade of Winter tar plats i andra spår, bjuder ryck till 4 Queen Ratseput, tredje ytter då för 6 Quantal Quetzal. Fyra på innen 2, Norte Girl Toman, fjärde ytter 9, Juvelens Miss F. I ryggen följer 10, Aurora Show. 11, Mission Beach, avslutar mitt ner. Då har 8, Jamaica Boko, travat 1000 meter, gör det på kilometertiden 14,1. Med Rick Lungan i andra spårvarande 12, Titon, Sweet Lindy, med invändigt 7, Digital Literacy. Roar 10 Auroras show från kön. Bra bit fram till ledande 8 Jamaica Boko. Som har några längder till utvändige 5 Hazy Shade of Winter. Bra med där bakom i andra spår 4 Queen Ratseputs på innen 3 Living Memory. En bit ner duon 6 Quantal Quetzal 10 Auroras show. Mindre än 600 meter till mål. Vi ska strax in i svängen. 8 Jamaica Boko anför med en uppvaktande 5 Hazy Shade of Winter på utsidan. 5 Hazy Shade of Winter, ny ledare genast. 4 Queen Ratseputs på utsidan. Den duon har lämnat övriga motståndare en bit bakom. 10 Aurora Show med som tredje. De här är i utgången av svängen på väg hem på innen 5 Hazy Shade of Winter. 4 Queen Ratseputs där på utsidan. 5 Hazy Shade of Winter. 4 Queen Ratseputs med övertag just nu. Här kommer även 10 Aurora Show. 4 Queen Ratseputs. Diskar vi sedan med 1 kabarett Ulf Olsson och nummer 12 Titan Sweet Lindy Marcus P. Svet.